Okej, okay, här har vi vinset. Let's go! Jag har lite vinter. Kom igen. Nej, vänta. Gör det en gång till. Jag hann inte filma helt. Vänta. Jag missade lite. Okej. Vi börjar med att framåt på. Vänta. Den här har jag typ aldrig gjort. Filmar du? Ja, jag filmar. Åh, snyggt gjort. Fan. Gick det? Jag försöker filma så bra. Det är så svårt att filma när man gör bort. Där fick du en jättecool tagning. Försöker jag en dubbel bort? Nej. Nästan. Filma in. Så, här är han. Hej då. Här är jag. Hej då, tittarna. Jaha. Kan du filma mig? Okej. Åh. Wow, ninja. Wow. Får jag göra en gång till? Ja, självklart. Mina ben är i vägen en gång till. Ja, den var bra. Okej. Okay. Ja, vi kommer alldeles strax tillbaka.